Sändningarna från Camaro Cup presenteras i samarbete med UBD Direkt. Det här är Danmark, det här är Jyllandsringen, det här är UBD Direkt Camaro Cup som vi hälsar välkomna till. Viasat Sport som har en tuff motorhelg, det är ju Formel 1 också på Viasat Motor nu, men vi tittar på UBD Direkt Camaro Cup och vi gör det tillsammans med vår expert Kalle Rosenblad. Förväntningar på det här racet, Kalle? Ja, som alltid så tycker man ju Camaro Cup med sitt stora startfält är underbart. Det är fler cylindrar än någonsin och alltid bra show. Det börjar ju varva upp, det hör ni bakom också. Det har varit ett race tidigare idag också. Det vann ju Formel 1 för stjärnan, den tidigare Formel 1-stjärnan Jan Magnussen. Dansk seger, blir det en ny dansk seger? Det återstår att se, men Ted Björk, han brukar ju ha mungipen uppe i örsnibbarna. Han kom på en andra plats och borde vara glad. Han var glad, men han såg och träffade sin överman här idag och det är väl alltid lite hårt. Och när vi gör så här med fötterna så hör ni kanske att det låter lite också. Det har ju regnat en hel del. Hur kommer det påverka det här racet? Och nu visar du mina skor här. Ja, det är klart att i det torra spåret som just nu är där ute. Det blåser, solen kommer tillbaka, så kommer det torka mer och mer. Men inledningsvis blir det ju svårt att köra om, för utanför spår har vi fortfarande våta fläckar och absolut inte torrt. Men i spår så är det nästintill helt torrt. Det var ju Magnussen och Ted Björk då som gjorde upp om det första hit. Hur stor är chansen att det finns fler som kan blanda sig in nu? Vi har alltid båda bröderna Brink och vi har även Graf som var länge uppe på en tredje plats. Det här gänget vet man aldrig vad de ställer till med. De är snabba nog att kunna utmana och det finns några till, inte långt efter. Men det är Teddy Björk som huserar ensam där uppe i toppen om vi kollar till poängställningen i UBD Direkt Camaro Cup. Och Ted Björk var ju med andra platsen och såg han till att han är uppe på 235 poäng. Fredrik Rose 289, Tobias Brink 3, följd av brorsan Teddy Brink på fjärde plats och Alexander Graf då, som Kalle var inne på femte plats. Och så Palnér 6, Ahlberg 7 och vi finner Jan Magnussen då på elfte plats efter sin seger tidigare idag. Och vår reporter Dick Salén, han träffade Magnussen efter segern. The race was good, no problems. A little bit slippery out there. Some guys have been off and put some sand back on the track. So a little bit slippery for everybody, but it looked like you have control of it. What do you say about race 2 for now? Well, I'll try and do the same. Good work. It's fast. Yeah, it's quite really fast. Yeah. Jag försökte titta när låg framför exakt om jag gjorde något som annorlunda, men kör ganska så lika känns det som på banan, men han har speeden på rätta ställena. Tror det blir svårt i race 2 här nu att ta honom. Det beror på, jag vet inte vad vi fick för tid, men nu ska jag liksom ladda ordentligt. Men jag tror att Jan är snabbast igen här. Också. Men du tog viktiga poäng i alla fall, det måste vara nöjd med. Ja, det är jätteskönt. Så att man vet ju aldrig i starten det kan bli någonting. Men det var jätteskönt att få poängen. Så jag är supernöjd. Han är ju född här. Ja, jag menar det. Han bor väl här på den här banan. Ja, svensk stål mot dansk dynamit. Björk mot Magnussen. Svaret vem som är starkast i det andra hitet, det ska vi få nu. Thomas Nilsson, 12 varv, UBD Direkt Camaro Cup. Tack för det, Niklas. Visst är det mycket dynamit som mullrar på ut på Jyllandsringen också med de här mäktiga V8-försedda Camaro Cup-bilarna och Jan Magnussen med meriter från, ja, vi kan väl rada upp det mesta när det gäller vad han har åkt, allt från Formel 1 till sportvagnar och STCC och VTCC och allt han har kunnat prestera genom sin karriär. Kommer att starta längst fram då i pole position Jan Magnussen bredvid honom Ted Björk. I tredje ledet, tredje rutan sen Alexander Graf följd av Ted Brink och Tobias Brink på fjärde femte rutan. Daniel Roos och Fredrik Roos ytterligare brödraparna på sjätte sjunde. Andreas Ahlberg på åttonde, nionde Kevin Engman, tionde Marcus Palmer, Fredrik Magnusson på elfte, tolfte för Marcus Larsson. Bakom sen på 13 Daniel Ivarsson, följt av Stein Fredrik Akre på 14, 15 för Peggen Andersson, följt av Björn Vida Brynelsen, Mikael Wern på 17, 18 Hampus Lindqvist, 19 för Micke Granberg, Björn Nordahl på 20 rutan, 21 för Jörgen Olsson, Bill Bergen 22 och 23 Martin Hansen. Där har ni samtliga 23 bilar som kommer linea upp här ute på Jyllandsringen och det mullrar gott, det är vårt lilla spikertorn här uppe, det står och vibrerar. Ja, men det är det här jag gillar också med en hel racehelg. Det handlar inte bara om STCC eller bara någon annan klass. Man kanske hejar på en klass för att man känner någon eller av någon anledning gillar det. Men variationen av ljud och som du säger, nu är det muller. Ibland är det högvarvigt. Och nej, det är härligt med en riktig racehelg.
Och Jan Magnussen som sagt står på stå längst fram, och han är ju van vid muller. Han har ju kört vi kan väl börja räkna cylindrar, så är det allt från 4 till 12 cylindrar, så han har kört färre än så, säkert några gånger mer också, men Panosen är nog det som han har kört och där mullrat allra mest långloppen, men som GM kontrakterad förare i USA i amerikanska Le Mans-serien, så klart att senaste 6-7 åren har varit V8. Vi såg racet i förmiddags här på plats och då var han väldigt överlägsen, och i frågan vad Ted kan hitta på nu i detta racet. Det kändes nästan som att Jan han klev på en 4-5 varv och sen så backade av och låg bevaka det här. Och det var ju som Ted sa innan intervjun, han kan ju banan. Han är nästan till uppfödd på den här banan, och det är bara plus. Jo, det stämmer. Nu har vi ju inte sett sista 5 minuterna banan här ute. Solen skiner igen efter vi har haft en rejäl skur och ordentligt med blåst och elände. Men är det tillräckligt torrt även utanför spår, då tror jag att det blir svårt om Magnusson tar starten. Det Ted måste göra är att ta den helt enkelt och sen se till att hålla säg i det här helt torra spåret, om det nu fortfarande är lite blött här det var, och tvinga ut Magnusson där om man ska göra en omkörning. Jag tror att tar han starten får han nog ändå svårt att hålla Magnusson. Det talar för Magnusson. Vi får väl se. Intressanta bakom också med bröderna Fighten som har blivit bakom sen med Ted och Tobias Brink i sina gula och svarta bilar. Och sen så har du bröderna Ros också. Fredrik Ros har vi sett här innan, och Daniel Ros, lillebror, gör lite comeback på racebanorna i Camaro-kuppen här, och det är riktigt skoj. Daniel piskade Fredrik första racet. Det var inte positivt som Fredrik. Nej, det är klart att det där de kan ju säga vad de vill, men internt hemma så vill man nog vara den snabbaste brorsan. Jag, ärligt talat, visste inte att Daniel och Fredrik var bröder. Man har sett och hört och mött dem i olika sammanhang nu i ett antal år, men nej, jag visste inte att de var bröder. Ja, det blir tung fight där emellan i alla fall, och tittar vi på bröderna Brink så är det ju tufft i poängställningen också, där Tobias ligger upp med bara 4 poäng för Ted, och där vet jag att det är tung fight med vem som ska bli bäst av de här två. Deras pappa Tommy Brink, som han själv har kört många varv, han står rätt nervös där inte på nu, det kan jag lugnt påstå. Ja, man undrar vad de talar om hemma. Är det bara racing eller ingen racing? Jag tror inte det finns något mitt emellan där. Ja, de har gjort ett fantastiskt jobb i alla fall, båda bröderna Brink. När vi nu tar och rullar fram, 12 varv ska vi åka. Och det är som du säger, den stora frågan är ju hur fästet är där ute. Racelinjen, där såg vi på de sista varven på Radical och Spider-Cupen här innan. Då var det riktigt torrt i racelinjen, men utanför så är det lite småfuktigt. Och det var sprut bakom en del bilar i bortre delen av banan. Vi får se, runt sista vänster då, fram emot startlinjen kommer de. Jan Magnussen längst fram i pole. Vi släcker lamporna, gör vi... Där gör vi! Bra start av Magnussen. Ted försöker komma in där inne, så har han Graf. Och så tittar på utsidan, där kommer han och rundar. Det är väl Brink som... Är det Ted Brink som försökte runda, men han fastnar ute i sandfållan. Visst är väl läst att de är sju där ute, Ted Brink som är den som får parkera. Han försökte gå på utsidan in i startsvängen. Ja, frågan är om det var medvetet. Han bromsade sent, kom med låsta hjul. Det såg ut som att han skulle rädda situationen och faktiskt kunna köra om på utsidan. Det såg vi i andra klasser tidigare då. Men nej, det var inte tyvärr. Och frågan är också om vi kommer få en safety car eller inte. För han står inte bra där han står nu. Ja, den är djup den där sandfållan. När man går på tvär ut så tar det tvärstopp. Tobias Brink i alla fall är med just nu på en fjärde plats, men det är Jan Magnussen som har tagit kommandot för Alexander Graf på andra platsen. Safety car får vi väl... Visst får vi väl... Nej, han gick in i depån. Han gick in i depån nu. Jag tror han stannade kvar där ute långsamt för om han skulle kallas in, men... Problem för Peggen Andersson, det är inte hans... helg eller år egentligen. Oh, det släpper ordentligt för Graf ut på start och målraka. Nu är de jämsides, Björk kommer på insidan. Nu är det gul flagg där nere. Frågan är vem som är först. Det är väl Ted, visst är det det? Ted Björk som har losen för Alexander in i vänster. Och då har vi Ted Björk uppe på andra platsen. Drömläge för Jan Magnussen där framme nu när
Ted Björk och Alexander Graf ligger och fightar, så är det tufft där bakom. Ja, Tobias Brink fick nog ge sig för en, ja. Ja, det är Daniel väl som var... Daniel Ros. Smet förbi, och så har du Palmer där bakom oss som är upp jämsides med Fredrik Ros och slåss om just nu om sjunde och åttonde platsen. Och Fredrik lyckades så fixa till där. Björk. Platsen. David Ros står uppe på en fjärde plats. Utanför spår är det ju också så när det har regnat. Eller generellt sett efter regn så är det ju sämre grepp. Och det kan ta några varv i torrt innan man har lagt lite mer gummi i banan så man får tillbaka det greppet som de hade i förmiddags. Kan överraska ibland. Det är lite vikt man ska hålla rätt på de här kamarkuppbilarna. Framförallt är det effekten som man får vara lite försiktig med också, inte kliva på för tidigt. Tobias Brink som sagt var ner på femte platsen. Palnera då på en sjunde däremellan. Är det Fredrik Ros som nu upp attackerar Tobias Brink in i vänstern. Och tar sig upp en placering då för Ros upp på en femte. Då har vi Daniel Ros på fjärde och Fredrik Ros på femte. Tobias Brink nerpetar till sjätte platsen just nu. Ja, vi har rätt i grafiken, men i vår tidgrafik där har vi Marcus Palmer på både sjätte och sjunde plats. Ja. Det är imponerande. Men som tur är så... De är rätt så stora de här Camaro-bilarna, men två platser, det är tufft att ta. Ja, ni har i alla fall rätt grafik i er tv-skärm och det är huvudsaken. Ja, Jan Magnussen är imponerande att se hans körning där framme. Det är så pass kontrollerat och har ju en bekväm lucka nu ner till Ted Björk. Det är 3 sekunder som diffar ner till Ted på andra platsen och ytterligare nästan sekunder ner till Alexander Graf på tredje. Daniel och Fredrik Ros bakom sen på fjärde femte platsen. Palnera på sjunde, Engman på åttonde, nionde, Andreas Ahlberg, tionde för Fredrik Magnussen. Ja, Ted Björk ligger och mosar på och det är ju mästerskapschans nästan, om vi räknar rätt, nästan kunna ro hem hela mästerskapet. Se om vi kan räkna på poängen här, för det är nästan så att han kan avgöra hela mästerskapet om han håller sig kvar där uppe i toppen. Det ska ju få honom. Det var ju ett litet nästan avbräck och hoppa om SSC så att säga. Men han har ju visionen att kunna bygga upp ett bra eget team. Och det ser ju väldigt lovande ut än så länge för hans del. Det börjar splittas ut lite grann där uppe nu. Ja, jag spanar för fullt efter det. Spännande fighter, men det har dratts ut lite grann, så vi har lite längre ner i fältet, men i ledningen ohotat och ingenting ska kunna eller förändra den situationen om det inte är några tekniska bekymmer för Jan. Rätt så många varv kvar att åka ändå. Jag tittar lite grann på varvtidsmässigt, så Daniel Ros som vi har på fjärde platsen plockar in tider, plockar en halv sekund på Alexander Graf där på tredje platsen på förra varvet. Och om vi räknar väck Jan Magnusson där framme så är det faktiskt just nu Daniel Ros och även Borsan Fredrik Ros som är de två snabbaste bilarna. Ta och räkna lite grann på det här mästerskapet där. Han kan inte riktigt säkra det som det är just nu. Då måste Fredrik Ros plumpa. Om vi räknat rätt så måste han vara sämre än 9-10 någonstans där Ted ligger just nu. Men det är ju... en del tävling kvar, det borde han väl kunna säkra upp det här till Björk. Magnussen går fruktansvärt fort nu, 1.11.4.02 på förra varvet för Jan Magnussen att jämföra Ted Björk då på 1.12.4. Det är en hel sekund på förra varvet som Magnussen drog ifrån Ted. Ja, det är utklassning. Det är inget annat än utklassning och
bilarna bakom. De flesta åker utan något större hot, så man behöver inte åka defensivt. Så de varvtider vi ser nu, det är de värdiga och de varvtider man orkar och kan sätta. Så att en sekund, det är väldigt mycket. Det är 11.9 från Daniel Roos och 1.12 blankt från Fredrik Roos. Som sagt, de tog var väldigt fort att jämföra med Ted Björk och Alexander Graff på 1.12.5. Så det är långt ifrån avgjort det här hitet, vem som kommer och får kliva upp på pallen. Nu börjar Daniel Roos få bra med kontakt på Alexander Graff. Baksidan så kommer de fram med den här härliga högersvängen innan man kommer ut på ett start- och målrakan igen. Sex varv kvar att åka. Nu har Daniel Roos bra kontakter på Alexander Graff. Ja, nu har han sex varv på sig och klura ut var han ska göra en attack. Han borde vara gammal nog och veta att det ska inte ske på första bästa chansen. Även om han försöker nu och låser upp bakhjulen och faktiskt håller på att ställa till det för sig. Han kom på tvären och precis vad jag säger, ta inte första toppchansen utan du har tid på dig. Titta och grubbla och slå till sen. Så det är en rätt så ny bekantskap för Daniel också, den här bilen. Och det har vi sett under året och fjolåret också, att vissa förare kör väldigt, väldigt fort och sen de sista par tre varven så tar däcken stenslut för dem. Ja. Det är positivt att det kanske är sådär supervarmt i asfalten efter regnet, så det påverkar inte på samma sätt, men han får akta sig lite grann. Ja, kör han på det sättet att han dessutom låser upp bakhjulen, då gynnar det ju inte hans däck såklart. Han kanske gör en liten justering på bromsbalansen. Ett halvt varv eller ett varv, mer bromstryck fram till nästa omkörningsförsök, om det nu var ett försök, för det såg lite tossigt ut. Bakom de två sen och så ser det upp mellan Fredrik Roos och Tobias Brink som har fått upp tempot igen. Femte, sjätte plats, här kommer ett nytt försök, men det går inte. Han hinner stressa lite grann, frågan är. Ja, men det är två, tre bilängder bakom var och det är... Man tappar bara utgången istället. De fokuserar istället på att ligga rätt i spåret. För nu är han tre bilängder till bakom. Det är inget seriöst omkörningsförsök. Han kan skrämmas, men han kan också göra bort sig och tappa kontrollen som han får göra varmt innan. Och lite koll för honom där bakom också. För det är deras två varmtider på Graf och på Daniel Roos har gått ner rejält att jämföra med Fredrik och Tobias där bakom, för de två har börjat få kontakt igen. Fyra var kvar då för ledande Jan Magnussen. Ted Björk känns väldigt säker på sin andra plats också, men det är tredje, fjärde platsen det handlar om just nu. Nu dyker de på insidan av. Nej. Lite för jäv. Ja, det är försökta. Inga bra chanser, utan och är det så att han bestämmer sig för att vilja köra om, så måste han fullfölja det till 100% som han gör nu. Och då går han för långt ut och ut i sanden, mycket riktigt. Det är för, så att säga, orutinerat. Jag ska inte skratta, det är härligt att se när man försöker och man verkligen vill, men... Nu snurrar han en extra piruett ner i gräset. Ja, samtidigt som vi hade gul flagg där han kör omkörning också. Så att gärna han upp på banan på fel ställen där också tyvärr, Daniel. Han har bankat i fronten lite grann på sin bil och det är kört det här racet för hans del. Ja, han tog en genväg som du säger på vägen upp igen. Istället för att köra upp där han har kört av så kör han upp lite längre bort på banan. Två kurvor längre bort. Och det har jag aldrig sett någon regelbok vad som händer då. Nej, det var synd, men det var ett djärvt försök, det var ett tappert försök och det är kul, det är det vi vill se. Men lite för djärvt. Vi ser om Fredrik då, Roos, kan attackera Alexander Graff. Tre var kvar att åka. Kommer han på insidan om Alexander in i första svängen, men det är mer att han vill visa sig och stressa lite grann på Alexander. Så får de inte glömma väck Tobias där bakom också. Brink. Från en gul flagg, det blev grön flagg mitt in i svängen där nere i den här vänstern inne mot hästskon. Vi har en bil som står parkerad precis ute till höger i inbromsnings. Ja, bra att Graf var uppmärksam där också och
var med i spegeln och såg att Roos kom som ett djur på insidan så att han inte styrde in. Har vi det på isen där igen och det blev släppa lite grann. Det var nästan att han lyckades vika in den där, men sen så kommer bakändan för honom och då är det kört. Ja, han har inte riktigt ordning på bromsbalansen där. Det ser ut som att baken som sagt ställer till det. Jag har själv inte kört bilen så jag vet inte hur mycket pedaltryck du behöver när du väl har låst. Hur mycket du måste lyfta för att hjullåsning ska släppa igen. En del bilar måste man lyfta hela pedalen och då har du transporterat dig såklart 10, kanske 20 meter innan du kan gå på igen. Och då är det definitivt kört. En del bilar kan du bara lyfta några procent och sen så släpper då det låsta hjulet igen. Kan vara så att har du väl gjort en låsning på den här så räddar man inte så lätt. Jag flyter långt ut och direkt så hugger ju Fredrik där bakom. Men Tobias Brink ligger och jagar lite grann. Men nu är Fredrik tvungen att stänga till för Tobias. Och då får ju Alexander litet andrum, 1,5 varv kvar att åka. Ja, det är så tydligt och så intressant att se här att minsta lilla som här, precis som du säger, minsta lilla du själv får stänga till så tappar du en halv sekund. Och istället för att man ligger på attack och kunna ta en placering så är man hotad istället. Mattias Andersson som samma gäst ser sig, han ville framåt tidigare i loppet. Men det var så många bakom. Gör man ett litet misstag så istället för att vinna en så kan du förlora 3, 4, 5 placeringar innan man är tillbaka igen in i spåret. Och det gäller ju samma sak här. Sista varvet då för ledare Jan Magnusson och Teddy Björk går där ut. Det skiljer 11 sekunder. Det är så överlägsen seger på gång för Jan Magnusson. Skönt för hans del att få visa upp sig ordentligt för hemmapubliken då. Bakom sen, tripplarna bakom är oförändrad. Han sitter riktigt skoj där inne nu, Jan Magnusson, och bara stormtrips. Det var nästan så att det var tråkigt race att kunna dominera på så sätt. Sen har vi Palmero och Engman Ahlberg. Det är lite grupp som faktiskt har kommit till kapp fighten om den här tredjeplatsen. Och hade vi haft 2, 3, 4 varv till så hade vi kunnat bjudit ännu mer rafflande racing. Men nu är det sista varvet och målflaggan är framme för här kommer han. Jan Magnusson, dubbelsegrare kan man åka upp denna helgen. Och bakom sen så har vi Teddy Björk, en dryg 10 sekunder bakom, så tar ett steg, långt steg närmare totalsegern i UBD Camaro. UBD direkt, där kommer han in över målflaggan och sen lyckas han, Alexander Graf, hålla undan på tredje platsen. Det är riktigt kämpare utav Alexander Graf före Fredrik Roos och Tobias Sprinter på femte platsen. Planerar på sjätte, Engman på sjunde och åttonde för Andreas Ahlberg. Och nu är det pirouett leke inne på innerplanen från Jan Magnusson. Nu ska han bränna bakdäck så står härliga till på sin Camaro. Ja, det är skoj. Det är lite lekstuga hos herr Magnusson som vinner då för Teddy Björk och Alexander Graf på en tredje plats. Och Dick Salén, han står där nere och bara väntar på att Jan ska klättra ur sin UBD Camaro. Ska jag ner. Jan! Hur glad är du nu då? Det var fint. Dubbelseger, sa du fint? Nej, men det är bara absolut ett fantastiskt resultat för teamet. Jag syns bilen kört gott. Der var lidt panik på før starten på grund af vejret, om det var tørvejr eller regnvejr. Men det gik bare super godt. Det gjør det jo tråkigt at kolla på. Du vann med over 11 sekunder. Perfekt. Grattis, Jan. Så, tak. Ja, perfekt kan man ju lugnt påstå med den segern då. Det blev till och med mer 14 sekunder plockar han hem segern här i hit nummer 2 för UBD Direkt Camaro Cup i Jan Magnusson. Före Ted Björk då på andra platsen, Alexander Graf på en tredje, Fredrik Roos tar hand om fjärde platsen, Tobias Brink på en femte. Palmer på sjätte, Engman då på sjunde, åttonde Andreas Ahlberg, nionde Fredrik Magnusson och topp 10 avslutades av Marcus Larsson.
Och i poängen, 262 poäng har han skramlat ihop Ted Björk. Fredrik Rose 211 där på andra platsen. Tobias Brinke på en tredje. Alexander Graf klättrar upp på fjärde platsen. Petar ner Ted Bering till den femte. Pall ner på sjätte. Ahlberg på sjunde. Engelman på åttonde. Nionde Jan Magnussen. Och tionde för Fredrik Magnusson. Här har ni poängen inför den sista deltävlingen sen om ett par veckor i UBD Direkt Camaro Cup. Ja, då återstår det alltså en deltävling av UBD Direkt Camaro Cup. Så ni är han som smög förbi där. Det var Kalle Rosenblad som har kommit ner. Kalle Jan Magnusson, 14 sekunder vinnaren med. Utklassning. Ja. Hur är det möjligt? Menar att han känner banan? Ja, Jan Magnusson. Alltså, han kan givetvis banan, men... Vad ska man säga? Han är så snabb. Det är inte mycket mer att säga. Men ska det skilja så mycket? Jag menar, Ted Björk har ju nästan avgjort den här serien och dominerat totalt. Han har vunnit 5 segrar så här långt. Varför kan han inte riktigt mäta sig med Magnusson? Vad är det som skiljer? Ja, då får jag nog prata med de två först. Men jag kan mycket väl tänka mig att Ted har kunnat koppla av. Han har kunnat ibland köra med liksom lugn och så vidare. Helt plötsligt är det någon som bankar honom hårda ryggen och säger att häng med nu. Och då kan det ta ett tag innan man kanske mentalt förstår att det krävs att pressa ytterligare lite grann. Men hur smart är Ted Björk då? Han kanske kör för mästerskapet. Det gör naturligtvis här också. Jag menar, två andra platser, det är fina poäng in. Absolut. Nej, han kommer inte vara missnöjd med två andra platser. Men om han hade kunnat åka fortare så hade han gjort det. Det är inte det att han har utmanat Magnusson men inte låter bli att köra om. Han hänger inte med här idag. Vad tar du med dig för övrigt i det här racet? Härliga fighter med de här Bros och Brinkbröderna också. Tyvärr faller ju en bort och sen nästa. Men det visar ju också viljan att här ska jag fram. Att man vill racea. Så att man inte ligger bara och myser runt här och samlar poäng. För vi pratar mycket om det här att vi har kommit drygt halvvägs i säsongen. Det är fortfarande sommar. Men det gäller att tänka och liksom samla poäng och tänka på mästerskapet. Det är viktigt. Men samtidigt vill vi ju se också hungriga killar som verkligen vill. Och det visar de idag. Då ska vi få se en hungrig kille nu då. Dick Salén har fått tag på tvåan Ted Björk. Jan, jag hade ingen chans. Han bara drog iväg. Och så Alexander kom förbi mig i starten. Det var lite blött in i första kurvan där. Så jag försökte ta det lite lugnt så jag var med på banan. Så... Men sen tog jag ju direkt när jag hade värmt upp mina däck ordentligt. Men kolla om mästerskapet ser ju ljust ut nu. Ja, verkligen skönt. Jag vet inte om Ros kom fyra eller? Ros var fyra. Ja, men då drog jag ytterligare lite poäng då. Så att det är jätteskönt. Men det är ju inte klart än. Ingenting är klart. Så det gäller att ta lite poäng på Mantorp med. Men det känns så gott liksom att komma ner hit. Och bilen funkar perfekt. Och vi är lite förbryllade över Jan här som åker så fort. Då, men det är hans hemmabana så han kan få göra det den här gången. Grattis. Tack. Hej då. Skönt. Du lovade en pallplats när vi pratade i depån och du höll det. Jag höll det. Man måste ju hålla det man lovar, eller hur? Jag menar, blir det sprattelvatten ikväll eller? Eventuellt. Det blir en sen båtfärja hem så eventuellt. Ja, glada miner där och vi laddar upp för det som kommer skall nu i STCC på ingång, Kalle. Ja, jag skrattar och sprattar vatten. Den är bra. Det blir inget för mig ikväll. Men ja, nu är det en ny grej på gång. Men jag måste ändå få kommentera Teds sköna smile att han inte hade en chans. Nej. Och visst, han kan ju inte hitta på något annat. Utan det är bara att erkänna och säga att idag var Jan för bra. Men han lyckas ändå säga till på slutet där att idag på hemmabana. Så att han signalerar ju inte att han har gett upp och slå Jan. Absolut inte. Och det är många här bakom som inte har gett upp om att vinna andra heatet då. När vi tittar ut bakom så ser vi att alla kommer till start i det andra heatet i STC. Så vi var lite oroliga. Ja, det fanns lite skador, inte minst på Tarquinis bil och några andra var vi oroliga för. Men nej, härligt. Alla är till start. Bra, och ni kommer kunna följa det här på Viasat Motor och Viasat Motor HD. Vi byter alltså kanal när vi kör igång STCC sen. Efter Formel 1, cirka 16:15 är vi tillbaka med STCC hit i 2 från Jyllandsringen. Missa inte det. Sändningarna från Camaro Cup presenteras i samarbete med UBD Direkt.